Hej, här är Rockbox tillbaks igen i din radio där du kan vänta dig att få höra ett par låtar från den forne Kiss-gitarristen Ace Frehleys nya LP som nu äntligen är klar. Och efter flera års tystnad kommer ni att få höra mer från honom själv, för vi kommer nämligen att ringa till Ace som bor i New York. Var med ikväll, jo, ett par demokassetter bland annat från Ice Age som bor i Göteborg, plus ett knippe andra låtar på skiva då förstås. Men vi börjar med något äldre låt från 73 här i en senare liveinspelning från 81. Och visst är det många som minns den här. Ja, visst var det Nazareth med en gammal godbit, som man ju faktiskt kan säga om låten Razamanas. Vi ska alldeles strax ringa upp Ace Frehley i New York, men först lägger vi på hans nya LP Frehley's Comet och låten Breakout. Breakout från Ace Frehley's nya LP Frehley's Comet, som alltså äntligen är klar. Och med anledning av det ska vi faktiskt ringa upp Ace i New York. Han har fått ett telefonnummer här och vi ska se det på 3 2. Många siffror här. 3 7. New York, många siffror. Hello, Ace Frehley. I'm calling from Sweden, a radio show called Rockbox. How are you? Fine. Ace, I'm calling because of your new album, of course. It took a pretty long time to finish the LP. What have you been up to since you left Kiss? Well, I left Kiss and, you know, I was writing a lot of new material, working on material, trying to find the right people to play with. In 1985, I thought I was on my way to England to do an album under the Bronze label, but the company went bankrupt, so that kind of slowed down everything. And then, you know, it took me another year and a half to secure a record contract. Anyway, your album is here now. Is it today musically like you wanted it to be from the very beginning of Frehley's Comet? Yeah, it's exactly the way I wanted it to be. I'm very happy with the production on the record and the songs. Ace, I'm going to look backwards for a moment. I know there have been thousands of questions about it, but I really would like to know the real story about your breakup from Kiss. But the reason I left the group was because I was unhappy, and I wanted to form my own band. When I had the success with my solo album, you know, I realized something about myself, that I could do a lot more without Kiss than I could with them. So when we did the Elder album, I was very unhappy with the production on that. And I was drinking too much, and plus, you know, I had a serious car accident, which put me in the hospital for a while. About your drinking problems, are you in better shape today? Much better. I've kind of slowed all that stuff down. Totally? Just about. But you are still friends with Paul Stanley and Gene Simmons. Are you seeing each other? I haven't seen them in a while. We talk on the phone, though. What do you think about the music Kiss are doing nowadays? I think it's good. At last, please pick one of your new tunes that you want us to play right now. Rock Soldiers. It's kind of, it talks about me and my DeLorean sports car in 1983. A sports car? Yeah. That one that you crashed? Yeah. It's kind of a message, you know, trying to tell people, you know, be a rock soldier, be a survivor, you know. Everybody's got problems, but it's kind of, I'm trying to tell everybody I'm back. Anything more you would like to tell your audience? Record. I would just like to thank all my fans in Sweden for not forgetting me, and I hope that they'll enjoy the new album. And I'm looking forward to coming to Sweden soon and perform live in concert. Okay, from all of us to you. Thank you, bye-bye, and hope to see you here in Sweden soon. Thank you.
Bye bye. Nice talking to you. Yeah, bye bye. The same. Rock Soldiers från Ace Frehley's comeback LP Frehley's Comet, som många har väntat på länge sedan Ace slutade i Kiss officiellt juli 83. Och det var alltså i samma veva då som han körde rattfull och kraschade en sportbil, så han blev liggande på sjukhus en längre tid med allvarliga skador. Och det var just den här bilolyckan som låten Rock Soldiers handlade om. Och sen 83 då har det surrat olika rykten om varför Ace lämnade Kiss egentligen. Och själv berättade han att det var flera olika orsaker, som att han inte trivdes med bandets sätt att arbeta. Och när han då gjorde sin solo-LP, ja, då förstod han att det var just så han ville arbeta. Egna låtar med ett eget band. Men trots det var Ace väldigt olycklig, och han berättade också mycket riktigt att han drack på tok för mycket. Han hade klara alkoholproblem som alltså var orsaken till bilolyckan, som liksom fick bägaren att rinna över, bokstavligt talat. Ja, då var han inte längre medlem i Kiss. Men nu för tiden, säger han, mår han mycket, mycket bättre, både fysiskt och psykiskt. Han har sitt eget band och en ny LP ute som han är helt och hållet nöjd med. Men det har verkligen tagit tid att göra det här albumet. Sen Ace lämnade Kiss så har han jobbat med att skriva låtar och försöka hitta rätt bandmedlemmar. Och det har varit rätt krångligt faktiskt. Mer strul och krångel. 1985 då var det på gång ett kontrakt med ett skivbolag i England. Och när de väl skulle åka dit och spela in, och då gick skivbolaget i konkurs. Och sedan dess har det tagit så lång tid som 1,5 år att hitta det rätta bolaget. Och det är alltså därav allt dröjsmål med LP:n Frehley's Comet, som nu äntligen är färdig. En turné i USA är också på gång med början i juni. Och med lite tur kan enligt Ace Frehley själv eventuellt också bli en Europa-turné under hösten. Vi väntar och ser. Nu någonting helt annat. Från San Francisco kommer Testament, som förut heter Legacy. Det deras LP däremot, den heter nu istället The Legacy, och på den hittar man låten Burnt Offerings.